för det ska vi, för klockan är två. Nu, vad kul att det är så många här inne. För nu är det ju Svensk Mat och Miljöinformations egen stjärna, Per-Anders Jande, som ska prata. Han ska berätta om mjölklobbyns historia och inflytande över svensk livsmedelsdebatt och jordbrukspolitik. Men innan det så ska jag, precis som vid alla andra föreläsningar ni säkert har varit på idag, uppmuntra er att fylla i en utvärdering för Vegoforum så att vi kan bli ännu bättre. Den här utvärderingen fyller ni i på nätet på www.vegoforum.se/utvärdering. Då blir vi jätteglada. Sen ska jag också säga att om man har möjlighet och lust så får man gärna lämna en frivillig liten donation, en liten frivillig entré nere i, vid SMMI-bordet vid, i lobbyn. Om man kan och vill. Och det här seminariet kommer att filmas. Så, om ni känner att ni vill se om det här eller om ni har vänner och bekanta som ni tror skulle tycka att det här var kul, så uppmuntrar dem att gå in på YouTube. Vi lägger upp det så fort det är klart. Nu, Per-Anders, är det din tur? Tack så mycket. Ja, jag heter alltså Per-Anders Jande och jag kommer idag att prata om mjölklobbyn. Och jag ska börja med att berätta lite om Svensk Mat och Miljöinformation, som är den organisation jag kommer ifrån, och det är vi som också arrangerar Vegoforum tillsammans med ABF Stockholm. Och Svensk Mat och Miljöinformation, vi är en vanlig ideell organisation, kan man säga, partipolitiskt obundna. Vi informerar om matens miljöpåverkan och försöker arbeta för en hållbar livsmedelssektor, livsmedelskonsumtion och produktion. Och vi lyfte upp den här frågan om köttets miljöpåverkan på den politiska dagordningen, kan man säga, för några år sedan, 2006-2007. Och vi har drivit flera kampanjer, bland annat en kampanj som heter Köttskatt. Man kan på vårt bokbord där nere skriva under för om man vill ha miljöskatter på animaliska livsmedel. Vi vill visa upp för regeringen att det finns ett stöd på den frågan, så skriv gärna under på det. Vi har väl startat Köttfri måndag i Sverige. Nu driver den kampanjen sig mer eller mindre själv, och därför har vi startat en ny kampanj som heter Vegonorm, där vi försöker uppmuntra till exempel skolbespisningar och företag och restauranger att ha det vegetariska alternativet som standard och kött som specialkost eller inte alls. Och så är det som sagt vi som anordnar det här Vegoforumet. Och jag börjar med den här frågan, varför dricker vi mjölk egentligen? Jag kan börja med lite om när vi började dricka mjölk. Det var så att den här mjölkdrickandet i Sverige, alltså att man dricker mjölk ur glas, det är faktiskt inte någon jätte, det har vi inte gjort så jättelänge. Ofta när man hör mjölkförespråkare debatteras så säger de att men vi har alltid druckit mjölk, vi har druckit mjölk så länge. Men det har vi egentligen inte gjort, utan det var först i slutet av 1800-talet som man började avla kor för olika ändamål, så alltså köttdjur och mjölkdjur. Och innan dess så hade folk kanske några kor på sin gård, och det var framförallt då kalvarna som drack mjölken, och då blev det lite mjölk över till att göra ost och smör och sådana saker. Men man drack egentligen inte mjölk ur glas, utan det kom väldigt mycket senare. Och då framförallt på 1920-talet, 1923, så startades det någonting som heter mjölkpropagandan, som var en propagandaorganisation eller en reklamorganisation för mjölken. Och det var mjölkbönderna som ville hitta nya sätt att tjäna pengar, eller bönderna i allmänhet, för spannmålspriserna i världen gick ner och man behövde nya sätt att få in pengar. Så det startade med den här mjölkpropagandan, och man lanserade mjölken som ett sätt att råda bot på undernäring. Och då fick man också med sig väldigt många politiker, man fick med sig hela sjukvården, och då körde man på det här hälsospåret. Och det är väldigt många än idag som som känner att mjölk, det är ju hälsosamt och sådär. Men
riktigt så är det inte som vi ska komma fram till sen. Just det. Nu tänkte jag, jag har alldeles för många bilder idag. Det här är första gången jag håller det här föredraget. Men jag ska försöka jäkta igen det. Istället för att ha en bikupa som jag tänkte ha nu så kan man räcka upp handen. Varför finns det till exempel lakto-ovegetarianer? Alltså folk som har avstått från kött men fortfarande dricker mjölk. Vad, är det någon som har några idéer varför? Varför dricker man mjölk om man ändå har valt bort köttet? Tradition, vana, lärt sig, lättare. Ja, jag tror det finns många anledningar. Men jag tror förutom det här med att man tycker det är lättare. Det, är svår, det har ju tidigare varit väldigt svårt att helt avstå från animalier. Så är det ju många som fortfarande tänker att jo, men det är inga djur som måste dö för att... vi ska få mjölk eller ost. Och det är det kanske djuren ut och betar, mjölkorna ut och betar i ängarna och det är bra för naturen. Eller det är bra för hälsan, det är bra mycket näringsämnen i mjölken, man får kalcium och så vidare. Men mycket av det här, allting kanske inte helt fel, men det ligger mycket myter bakom det här. Så jag tänkte att jag skulle gå igenom lite av de här myterna och hur det ser ut egentligen. Både när det gäller djurens situation, när det gäller miljöpåverkan och när det gäller hälsa. Det här är en bild på ett så kallat kosläpp. Det är när bönderna släpper ut korna på våren och får komma ut. De ser väldigt, väldigt glada ut. Och varför är de då så glada? Jo, det är för att de står inomhus ungefär 90% av sin tid, eller upp till 90% av sin tid, i sådana här trånga lagårdar. Många står uppbundna, ungefär 45% av alla mjölkor i Sverige står uppbundna så att de kan lägga sig och ställa sig upp. De kanske kan ta ett steg fram och tillbaka, men inte så mycket mer. Så att verkligheten för mjölkorna ser väldigt annorlunda ut än man får se i Bregott-reklamen och på de här kosläppen. Och man har avlat fram djuren, som jag sa, för att specifikt för att ge väldigt mycket mjölk. Och det innebär att dagens mjölkkor har ungefär 10 gånger så stor juver och ger 10 gånger så mycket mjölk som en ursprunglig ko. Och det innebär också att djuren har väldigt svårt att ligga. Man kan säga att man klämmer sin juver när de försöker ligga ner. Och det är också upphov till ständiga juverinflammationer och problem med benen. Alldeles uppsvullna ben och klövarna går sönder på bakbenen för att juvret är så tungt. Det kan väga upp till 55 kilo innan mjölkning. Så det är väldigt tungt där djuret. Då kan jag säga också att det är ungefär 60% av alla mjölkkor som varje år får någon typ av juverinflammation. Och 20% av alla mjölkkor får så allvarliga juverinflammationer att de måste behandlas med antibiotika. Och Sverige är ett av de länder som använder minst antibiotika i världen. Och det berömmer sig svenska djurindustrin med. Men det är ju bara i relation till andra länder. Vi använder fortfarande väldigt mycket antibiotika i djurindustrin i Sverige. Farligt mycket faktiskt. Och det här bilden som ska illustrera kons verklighet. Kor hålls hela tiden dräktiga. Hela tiden gravida eller mjölkas. Och det oftast har de bara ett litet uppehåll mellan en graviditet och när de slutar mjölkas och när de blir inseminerade för nästa kalv. Och kalven, när den väl föds, så tas den ifrån kon oftast bara efter något dygn eller ett par dygn. Och det här skapar ju väldigt, väldigt stor ångest både hos kalven och kon. Väldigt stor separationsångest. Och hankalvar, de kan ju inte ge mjölk, så de får
De får bli köpt helt enkelt. De föds upp ungefär 18 månader tills de slaktas och blir kalvkött. Och en ko kan bli ungefär 20 eller faktiskt upp till 25 år om hon inte slaktas. Men i mjölkindustrin så blir en ko ungefär 5-6 år. Eller genomgår ungefär 2,7 laktationer i genomsnitt. Så att man föder tre... Ja, det är alltså perioder. Man föder ett barn och då får man mjölk. Och under en sån här period, så kallas en laktationsperiod, så oftast föder de tre barn innan de inte ger så mycket mjölk längre. Och då dödas de och blir kött de också. Och det finns inga vattentäta skott mellan köttindustrin och mjölkindustrin, utan det är samma djur. Det är kalvarna och det är mjölkkorna när de inte mjölkar så mycket längre som blir det kött vi äter till stor del. Ungefär 60-65% av det nötkött som producerar i Sverige kommer från mjölkdjur. Och det här bilden här, den visar ett kalvfoster. Det är förbjudet att skicka höggravida kor till slakt, men det struntar man i. Så det här är regelbundet att man skär upp, alltså man slaktar mjölkkon och den har ett nästan fullgånget foster i sig. Så det här är liksom regelmässigt att man hittar foster i barnen på mjölkkorna. Och man kan också se att större mjölkgårdar har såna här stora mjölkningskaruseller. Korna kommer in i ena hörnet som åker mjölkas och åker runt och sen kommer de ut i andra ändan, så kommer det ut nya kor hela tiden. Och det här visar ju också att djuren ses inte alls som individer, utan de är kuggar i ett maskineri, och när de inte liksom fungerar optimalt, när de inte mjölkar så mycket som de borde, tas de bort, kasseras, slaktas. Så kan vi sammanfatta det här med att djuren dör för mjölken. Både handjuren som slaktas redan efter 18 månader och korna som dödas efter 56 år. Och dessutom så är det också ett väldigt lidande under hela den här livsperioden. De står inne 90% av sin tid, eller upp till 90% av sin tid. Och de hålls fastbundna. Många hålls fastbundna och de separeras från sina barn. Så det är ingen rolig tillvaro. Och då kommer vi in på miljöspåret. Jag nämnde den här Bregott-reklamen som de flesta kanske har sett, som visar upp en väldigt lycklig bild av korna i Bregott-fabriken. Men på den här bilden kan vi se också att det är något mystiskt. Det är någonting som saknas. Det finns ingen juver här, men det finns en liten penis. Så det här är ju uppenbarligen inte mjölkkor, utan det här är ju kalvar, alltså hankalvar. Det är ingen som har ens försökt på att visa att det är mjölkkor. Och det är faktiskt så att mjölkkor betar inte alls på naturbeten överhuvudtaget, utan mjölkkorna måste ju hållas in till gården, för de ska ju mjölkas hela tiden. Och även när de är ute på sommaren så är det bara några timmar om dagen, upp till 6 timmar, inte mer, som de får gå ut. Och oftast är det i någon liten inhägnad. Det är inte säkert att de kan beta alls, utan det kan vara asfalt eller lera som de går på. Och sen får de odlat foder helt enkelt. Så det är en bild som jag tog själv för några år sedan. Det var på ett studiebesök på en ekologisk och klimatmärkt gård. En gård som LRF ville visa upp som exemplarisk. Och här kan man se också att de korna står instängda på en väldigt liten yta. Och det är asfalt, det är betong och det är lera som står på. Och här på sidan så är det någon typ av rullande band där det kan komma ner
mat med regelbundna mellanrum. Så de där sover bara där och väntar på att det kommer mat ur den här maskinen. Så det är ingen, speciellt den här utevistelsen är ju inte så rolig. Men det här är ju det som kallas bete. Ibland så får de ju beta lite också, men det här är som sagt en exemplarisk gård. Var det där mjölkkor eller? Det här är mjölkkor, ja. Kanske ser det bättre där, att de har stora djur. Och när det gäller miljön, fortfarande så är det ju, det är inte så att kor betar, mjölkkor betar inte alls, men det, kalvar betar ju en del. Men det mesta som de äter är odlat foder. Så, och det här foderodlingen innebär också väldigt stora näringsläckage till Östersjön. Det här är en satellitbild av Östersjön, det är Gotland där och Östersjön, det är det här området. Och man ser någon typ av grön massa här som är alger, det här är under algblomningen. Och när algblomningen uppstår, när vi får alldeles för mycket näringsämnen från jordbruket ut i havet och de här algerna tar upp allt syre så att botten dör på grund av syrebrist. Så det är ungefär en tredjedel av egentliga Östersjönsbotten som är, alltså det vi ser på bilden, som är helt utan permanent liv idag. På grund av, det är inte bara jordbruket, men mestadels jordbruket som har gett upp på den här situationen. Och djuren äter som sagt mest odlat foder. Det är väldigt lite bete, utan det är odlad vall, alltså klöver och gräs. Och det är odlat kraftfoder. Ungefär hälften av det mjölkkor äter är kraftfoder. Det är oljeväxter, det är baljväxter som soja som importeras. Och ni vet inte om det syns så bra, men det här gröna eller mörka är regnskog i Amazonas. Det här visar hur man går in i Amazonas, man bildar sådana här fiskbensmönster, man bygger en väg in och så bygger man parallellvägar ut, avverkar skogen och till slut så försvinner skogen helt. Och det här beror på att man har tidigare haft betande djur på någonting som heter cerrado, som är savann med väldigt, ja, väldigt artrik savann. Mark som man odlar upp med sojabönor för att exportera bland annat till Sverige. Då. Och då skjuter man in djurhållningen i skogen. Så man skövlar regnskogen för att så gräs och ja, hålla sina djur där när man odlar upp savannen. Och vi använder faktiskt idag hela 150% av Sveriges åkerareal för, bara för det kött och den mjölk, de ägg vi äter, alltså animalier som vi äter i Sverige kräver betydligt mer åkermark än vi har i Sverige. Ungefär 70% av marken i Sverige används för foderodling och sen använder vi ännu mer i andra länder, till exempel i Brasilien då. Och mjölkproduktion är ju också ja, ganska klimat, ja, släpper ut väldigt mycket klimatgaser, både genom att korna via sin matsmältning bildar metan. Det bildas också metan och lustgas i gödselstackar. Vid foderodling så bildas det väldigt mycket lustgas som också är en väldigt, väldigt kraftig växthusgas. Det är inte bara koldioxid som är en kraftig växthusgas. Och som sagt, den här avskogningen i till exempel Amazonas ger också väldigt stora växthusgasutsläpp och det innebär också att skogen inte kan ta upp lika mycket koldioxid. Och man kan se också det här liksom hur mycket koldioxid ett kilo av en vara släpper ut. Man kan säga att ost är väldigt, väldigt högt där. För ja, ett kilo ost kräver ungefär 10 eller 11 liter mjölk för att åstadkomma. Så det är väldigt stor utsläppsbehov. Och det beror ju på att ju högre upp i näringspyramiden man äter, desto mer, ja, man får en energiförlust på vägen. Så äter man grönsaker direkt istället för att låta dem gå via ett djur och äta djuret,
så sparar man 90% av energin. För djuren använder ju den här energin för att leva helt enkelt. Och det gör ju också att äter man här nere, gör man mjölk av havre till exempel, så är det väldigt, väldigt mycket mer energi- och klimateffektivt än att dricka komjölk. Och vi går vidare till den här hälsomyten och hälsoverkligheten. Det här är en reklamaffisch från Arla. De har ju länge, som sagt, använt det här hälsoargumenten. Men det har ju också länge varit känt att mjölk faktiskt inte är så hälsosamt. Hög mjölkkonsumtion förknippas med flera olika allvarliga sjukdomar som prostatacancer, benskörhet, hjärt-kärlsjukdomar. Och mjölk innehåller förstås en del socker också som inte är så bra. Och det är klart att mjölk innehåller mycket näringsämnen. Det säger ju i det som man marknadsför mjölken med, att det ska vara bra. Men man kan ju få de här näringsämnena från vegetabiler lika gärna, utan en negativa hälsopåverkan. Och det här är ju en liten konstig situation. I Sverige så är det ju så här det ser ut i alla skolmatsalar, att det finns någon typ av reklam för komjölk helt enkelt. Antingen från en specifik tillverkare eller producent, eller från Mjölkfrämjandet eller LRF Mjölk som det heter nu för tiden. Eller från EU, EUs mjölkkommissioner eller vad det kan heta. Så att, och det är en liten speciell situation, för det är ingen annan bransch som, vad jag vet, får göra gratis reklam i skolmatsalen. Men det får alltså mjölkbranschen göra. Och man får komma med såna här underliga påståenden på de här mjölkautomaterna. Som att mjölken är som en sportdryck. Fyll på med energi, fyll på med mjölk. Och det här har ju pågått väldigt länge. Det här, jag vet inte när den här bilden är ifrån, men den är från för länge sedan. Och man ser att den här skolmjölken och mjölkreklamen har funnits i skolmatsalarna väldigt, väldigt länge. Och mjölken har haft massor av såna här mystiska hälsokampanjer. Man ska bli en A-människa. Är du en A-människa eller en B-människa? Och det är A-människor, de som dricker mjölk och smör och ost. Och under en lång period så kämpar man just mot kaffet som folkdryck. Man tyckte man skulle dricka mjölk istället för kaffe. Och det fanns massor av varianter av den här kaffepojken, klen och svaren som äter, dricker kaffe, klen. Sen har man ju övergått mer till att marknadsföra så här café olé, café latte, där man har lite kaffe men mycket mjölk. Så att man har övergett den här idén om att bekämpa kaffet, man använder sig av kaffet istället för att sälja in mjölken. Ja, och det här är liksom fortsatt bara massor av såna här konstiga kampanjer. Mjölk i starka ben, mjölk i livet, mjölk i starka barn. Och så här har jag hållit på väldigt många år, ända sedan 1920-talet. Men en av de mest mystiska historier var det här som kallas mjölkkriget. Jag vet inte om ni har hört talas om det. Det var 1989 som den socialdemokratiska regeringen hade en folkhälsogrupp som föreslog att för folkhälsans skull så borde vi dra in alla stöd till mjölkindustrin så att folk dricker mindre mjölk. För det var ju känt redan då att mjölken är inte bra. Och då blev det hus i helvete. Och mjölkindustrin lyckades som få med sig alla. Det var Socialdemokraterna och Folkpartiet, då, eller Liberalerna som de heter nu, som var för det här förslaget, som föreslog det i riksdagen att vi borde dra in mjölkstöden. Men alla andra partier och alla andra politiker var på den andra sidan, och de ställde glatt upp på sån här reklam för mjölkindustrin. Det är Lars Werner från VPK, alltså Vänsterpartiet kommunisterna, och det vad heter han? Lennart Boman. Gösta Boman, förlåt. Som var, han var ju inte moderatledare då, men han var för detta moderatledare. Och
Även Carl Bildt ställde upp en sån här bild. Den hoppade i någon sorts mjölker, starka ben, reklam. Det var jättemånga politiker, riksdagspolitiker som ställde upp. Och de hoppade från bänkar och bord i riksdagshuset. Och deltog i den här kampanjen. Och det innebär också att... Och det fanns ett väldigt stort folkligt stöd för att vi skulle fortsätta dricka mjölk. Vi skulle fortsätta ge mycket stöd till mjölken. Och man kan säga att mjölklobben vann och folk liksom förlorade den här striden. Som fick fortsätta ha sina bidrag. Och det här med nationalism har varit också en stående inslag kan man säga när det gäller mjölken. Mjölken har lanserats som en svensk folkdryck. Och nu på senare tid så... vi har en väldigt stor överproduktion av mjölk både i Sverige och i hela Europa. Och det innebär att mjölkpriserna har gått ner väldigt mycket. Då försöker man lansera just den svenska mjölken, man ska dricka svensk mjölk. Då har man hittat på den här, en ganska ny märkning som man sätter på mjölkpaketen. Man kör på det här nationalismspåret för att få, få folk att köpa just svensk mjölk. Och mjölklobben har också länge haft ganska stor kontroll över jordbrukspolitiken. Både i Sverige och via EU. Nu, det är inte bara svenska mjölklobben och köttlobben utan hela den europeiska köttlobben har gått samman. Och mer eller mindre format EUs jordbrukspolitik. Så vi har ju en jordbrukspolitik som gynnar köttproduktion, mjölkproduktion, animalieproduktion och missgynnar växtproduktion. Men ja, man kan säga att det är väldigt många olika stöd som mjölkindustrin får. Man får exportstöd, lagringsstöd, marknadsföringsstöd, alltså stöd för att göra reklam för mjölk. Den här skolmjölkspengen, skolor får pengar för att servera mjölk i sina skolmatsalar. Man får vårdstöd för foderodling, det är en väldigt, väldigt stor post. Och så finns det massor av olika sådana direktstöd för djurhållning av olika slag. Och EU har också ett interventionspris, de köper upp allt överskott på, eller ja, staterna måste, i EU måste köpa upp allt överskott av mjölk till ett pris som ligger väldigt nära marknadspriset. Och har illusion över liv, eller varför gör de det? Ja, det är för att man ska garantera på något vis att mjölkbönderna blir av med sin mjölk. De får ett lite lägre pris än marknadspriset, men de blir alltid av med sin mjölk. Så det, ja, man säljer, EU har ju väldigt smörberg och mjölkpulver. Man gör mjölkpulver av det för att det ska gå och lagra den. Så berg och sådana här. Och sen har man de här exportstöden som gör att man kan med EU-finansiering dumpa mjölk i fattiga länder. I Afrika till exempel. Det har varit mycket kontroverser kring det. Man har slagit ut den lokala produktionen, det lokala jordbruket. Och sen... När mjölkpriset blir högt någonstans igen, då drar man sig därifrån så blir det ingenting kvar och så leder det till hunger. Och, ja, det har varit väldigt, ett väldigt cyniskt sätt. Man vill att mjölkbönderna ska bli av med sin mjölk till vilket pris som helst. Och mjölkbönderna får också stöd från svenska staten direkt. Man har dieselskatt, man har speciellt skatteavdrag för diesel. Man har något som heter nationellt stöd som bara är pengar direkt in i kassan till alla mjölkbönder. Och nu på senaste tiden har vi också fått extra krisstöd som också bara är pengar direkt in på mjölkböndernas konto. Och Jordbruksverket har också gått ut nu på senare tid och agerat någon typ av reklambyrå åt mjölkbranschen. Och det kan vara rent felaktiga uppgifter de slänger sig med. Det är en typ av romantisering av de här myterna som jag nämnde tidigare. Det är de som även Jordbruksverket fortsätter propagera.
Och det är ungefär... Ursäkta, jag måste dricka lite. Det är ungefär 7 miljarder per år som vi skattebetalare betalar antingen via EU eller svenska staten till mjölkbönderna. Det är ungefär 4 200 mjölkbönder i Sverige. Så det blir nästan 1,7 miljoner per mjölkgård. Det är väldigt, väldigt mycket pengar. Det är ungefär 5 gånger normal, liksom, normal inkomst. Det här är just före skatt. Ja, det är lite, jag vet faktiskt inte, men det är väl den här idén om att vi måste ha mjölk, vi måste stödja mjölkbönderna för att producera den här svenska mjölken. Det är någon fix idé. Jag tror att det, de här många år av indoktrinering i skolan och säga mjölk är hälsosamt och vi vill ha mjölk, mjölk, att det är liksom, ja, det har fastnat på något vis i politikernas hjärnor att vi måste ha den här mjölken. Men idag så det är ungefär, ska vi säga, 56% av mjölkböndernas inkomster kommer direkt från EU. Sen kommer det här svenska stödet ovanpå det. Så det är mellan, alltså det kostar ungefär 3-4 gånger så mycket att producera en liten mjölk som man får, som mjölkbonden får ut för mjölken på marknaden. Resten betalar vi skattebetalare. Jag kan inte riktigt förklara det, men det är ju lyckade lobbyinsatser kan man säga under lång tid. Men har det också med att göra att mjölkbönder eller bönder överhuvudtaget associeras så mycket till det svenska jordbruket generellt, att det är liksom förknippat med det, så att man måste hålla landsbygden vid liv, och det här är deras sätt att göra det på, att skjuta in då på den sydliga marknaden där det behövs när det krisar, istället för att tänka ett omställningsstöd till en verksamhet som kanske är bärande istället. Utan de har inte kommit så långt. Utan nej, och vi har ju i Svensk Mat och Miljöinformation, vi har ju föreslagit att man ska försöka satsa på omställning till biobränsleproduktion, produktion av vegetabiliska alternativ till kött och mjölk istället. Och vi tror att det är en framtidsmarknad. Det här med kött och mjölk verkar ju vara på väg ut, kan man säga. Det är en väldigt vegotrend på senaste år. Även om konsumtionen inte har sjunkit så mycket av kött och mjölk, så har den ändå planat ut och sjunkit lite grann de senaste åren. Så jag tror att vegetabilier och biobränslen är en bra, bra ersättning. Det som djuren, alltså mjölkkorna äter till stor del, alltså vall, odlad vall, det kan man också röta och få biogas och gödsel som man kan också använda på åkrarna. Och det är en väldigt effektiv process. Och det här som jag pratade om tidigare, skolmjölkstöd. Det här är en affisch som man måste sätta upp i sin skola om man får skolmjölkstöd från EU. Och det här skolmjölkstödet fanns ju även innan vi gick med i EU, men nu administreras det via EU då. Och som vi sa så har vi haft en mjölkkris det senaste året, och i höst, nej i våras var det nog, som Sven-Erik Bucht, landsbygdsministern, lanserade det här 87-program och 87 åtgärder för att hjälpa mjölkindustrin. Men det var, han gav liksom fria händer åt branschen själv att utforma de här 87 punkterna, och sen så antog han dem som sina egna åtgärdsförslag. Så det är ett väldigt underligt sätt att bedriva politik på. Jag tror att ger man en bransch helt fria händer att utforma sin politik, det skulle ge korruptionsanklagelser i alla andra branscher. Men när det gäller mjölken så jublar ju folk. Det är jättebra. Och folk blir jätteglada. Jag har en fråga. Ja? Grönsaker och spannmål,
och om det då i sin tur skulle generera författade värde och överskott. Att vi skulle kunna tillgodose att hela vårt behov och sen ändå så ytterligare utöver det. Jag tror inte att det finns några sådana beräkningar tyvärr. Det är nog ingen som riktigt tänker i de banorna. Ja, möjligtvis. Men jag tror också att det finns någon typ av status eller stolthet i det just med att hålla djur. Det verkar vara en hierarki inom jordbruket att mjölkkor och nötdjur är det mest statusfyllda och sen grisar och kycklingar och växtodlare är liksom längst ner på skalan, så det finns någon typ av hierarki. Det är inte bara ekonomiskt rationella argument, tror jag, tyvärr. Ja, jag tänkte visa upp något sånt där exempel på när Jordbruksverket agerar. Ska vi se. Jag hinner ändå inte med det. Men Jordbruksverket har som sagt gått ut med flera skrifter och de har också debatterat i media och propagerat de här myterna från djurindustrin och kött, både kött och mjölkindustrin för att på något vis göra reklam, och det är också Sven-Erik Bucht som har gett dem i uppdrag att göra det. Och ofta går de här argumenten helt mot deras egen statistik, mot vad Jordbruksverkets egen forskning, så det är väldigt, väldigt underligt. Men det här är också någon demonstration på Mynttorget här i Stockholm. Det är mjölkbönderna som vill ha, de har fått nu, de får 7 miljarder i stöd varje år, de får nu nästan en miljard till i krisstöd, men de är inte nöjda utan de vill ha 15 000 euro per år i mer krisstöd. Så det är liksom de, vad ska man säga, man ska bara ha det här, det är liksom självklart att staten ska ge oss de här pengarna. Jag tycker det är lite konstigt, det är väldigt fräckt om någon annan hade bara ett företag som var på väg att gå i konkurs för att det kostar 4 gånger så mycket att tillverka produkten som jag kan sälja den för på marknaden. Skulle man kunna göra en sån här demonstration för någon annan produkt än mjölken? Ja. Jo, på EU-nivå så finns det ju den idén att man ska kunna försörja sig i, om det blir krig. Men just i Sverige så behöver vi ju inte ha självförsörjning. Om någon anfaller oss, det skulle ju antingen vara andra EU-länder eller någon främmande makt som redan har tagit andra EU-länder. Då känns det inte som att Sverige kommer att klara sig särskilt länge undan ockupationen heller, så det känns inte som att vi kan bara hålla fienden borta i många år och behöver vara självförsörjande. Så det, nej. Men på EU-nivå kan man ju förstå att det finns den idén, men det behöver ju inte handla om kött och mjölk för den. Och ja, det här är den här mjölkkronan som ni kanske har hört talas om. Folk betalar gladligen en krona extra för mjölken för att mjölkbönderna ska få mer pengar. Så det är fortfarande ett väldigt starkt stöd för att bönderna ska få de här pengarna. Både från staten om man vill att ge extra pengar som privatperson, och företag ger också pengar till mjölkbönderna. Och det har ju länge också varit väldigt svårt att kritisera mjölken. Jag har varit aktiv i miljörörelsen och djurrättsrörelsen i många år och kritisera köttet är väl ganska okej, men att
kritisera mjölken har ju varit nästan omöjligt just eftersom alla är så indoktrinerade med att mjölken är så bra. Men som jag ser det i alla fall så kom det ett genombrott i och med att Svensk Mjölk, eller LRF Mjölk som har bytt namn till, stämde Oatly för något år sedan eller hur länge sedan det var. Och då öppnade sig en möjlighet att kritisera mjölken och det blev ganska mycket debatt. Oatly själv gick ju i clinch med mjölkindustrin och hade såna här typ av reklamkampanjer. Det öppnade också för andra att börja kritisera mjölkindustrin och det tror jag att det var bra. Det höll väl inte jättelänge men nu går det ändå att föra lite mer nyanserad diskussion om mjölken och jag tycker det är bra. Och det här är också en del av den här reklamkampanjen Way Out West-festivalen i Göteborg. De blev sponsrade av Oatly och tidigare var de en vegetarisk festival. Nu skulle de bli en nästan helt vegansk festival. De skulle bara ha Oatly-produkter istället för mjölk. Och då tyckte Arla att körde den här reklamkampanjen förbjuder mjölk, smaka bäst. De skulle smuggla in mjölk på festivalen. Och vi körde den här motkampanjen Vem dricker mjölk på en festival? Ja, men det här hinner nästan i tid. Det här är liksom sammanfattning. Dåligt för djuren, eller katastrofal för djuren och miljön. Dåligt för hälsan. Och på sikt möjligtvis ett hot mot hela svenska lantbruket. Om man håller fast vid att nej, vi ska producera mjölk trots att vi går back. Hur länge kan det hålla? Är det inte bättre att ställa om till det som folk vill ha i framtiden? Vegetabiliska alternativ, miljö eller biobränslen. Det är det som vi har föreslagit som sagt. Och en fråga är ju hur utmanar vi den här komjölksnormen? Man har börjat kunna göra det lite grann. Men vi har också startat ett nätverk som heter, eller en kampanj som heter Vegonorm. Det är tanken att vi ska, det berättade jag lite om i början där, att vi ska uppmana skolor, kommuner, organisationer som har event med mat att köra det vegetariska alternativet, alltså det helvegetariska alternativet utan mjölk som standard. Och ni får jättegärna gå ner sen, det är ett litet miniföredrag på lobbyscenen en trappa ner om just Vegonorm, om ni är intresserade av den kampanjen och hur ni kan gå med. Och det här tänkte jag bra ha en avslutningsbild. Ifall ni fortfarande inte är övertygade så kanske ni tycker att det är lite äckligt. Det är alltså Bert Karlsson som badar i mjölk. Och om ni har den bilden och får den bilden på hjärnan så kanske ni inte vill dricka mjölk mer. Så, tackar jag för mig.